obviously we've all got problems and big problems. Yeah. But they thought it was one which is the beard is up for years. He's not a true beard. He's not enough to name of. He's not nothing. And the trenches. Kanske. Kom en buss till. Leffe, här kan vi äta grekisk. Nej, men vi måste kombinera ihop det. Kommer en buss till bak, kommer en dubbeldäckare. Dubbeldäckare. Lunch and drink from, men sen har en burger and drink from. Drink vet inte vad det innebär. Det är nog bira. Det tror jag. Ja, det är en pub så. Ska vi gå in och bara sondera terrängen? Eller? Jag har inte ett ugn. Nej, kan vi gå in? Ska vi ta enkelt bara? Eller om du ställer ute. Ja, vi går lite till, det finns mer. Här är någon toothpaste för dig. De kanske har en liten tub. Men nu fick du bra. Och jag fick bättre byte. City Wall Cathedral.
Här måste du få en riktigt bra alltså. Eftersom de annonserar om det. Ja, du kan inte sitta och äta kanske. Det är tråkigt. Ja. Exakt. Typ som där byggnaden. Sometimes doing your VAT return can feel like going 12 rounds in the ring. With a gorilla. Vad blir det för de här? Fem för de där bara. Åh, det är så bra. Ja. Ja. Thank you.